Camilla Läckberg förd bakom ljuset, berättar om familjetragedin. Camilla Läckbergs pappa gick bort när författaren bara var 19 år. Nu berättar Camilla om sorgen och de obesvarade frågorna. Författaren Camilla Läckberg, 48, lever lyckligt ihop med maken och den tidigare mapboxaren Simon Sköld, 38. Paret har deras gemensamma dotter Polly, 7, och Camillas tidigare barn Charlie, Mia och Ville. När det kommer till författarens egna föräldrar så är mamma Gunnel Läckberg, 85, närvarande i hennes liv. Men Camillas pappa gick bort i cancer när hon var 19 år. I en intervju med Femina berättar Camilla om frågorna hon aldrig fick svar på. Camilla Läckbergs pappa hade en annan familj. Camilla var i tonåren när hon fick veta att hennes pappa hade haft en annan familj tidigare. Jag var runt 15 när jag hittade en bröllopsbild på en väldigt ung pappa med en kvinna jag aldrig hade sett eller hört talas om. Jag gick och frågade min mamma som berättade att det var pappas första fru Annie som dog i en bilolycka 1953, säger hon och fortsätter. Pappa körde bilen där både Annie och deras treåriga son Kurt var med och dog. Min pappa hade aldrig pratat om bilolyckan, han hade bara lagt locket på. Camilla Läckbergs chock efter första sonen. Camilla ville prata med sin pappa, men sedan blev det för sent. Jag var lite för ung och korkad tonåring för att riktigt ta samtalet med pappa och sen gick han bort. Tankarna kom tillbaka väldigt mycket när jag fick mitt första barn 2002, en blond pojke som var väldigt lik pappas son Kurt. Det var något som väckte många frågor hos författaren. Då funderade jag väldigt mycket på pappas öde, säger Camilla och berättar att familjehemligheten blev en inspiration i hennes skrivande.